Hej allihopa! Dags för en liten laboration i genetik. Årskurs 9 gör vi den här. Och det handlar om att vi ska se kromosomer. Och då måste man förbereda den här labben lite innan. Vi ska titta på kromosomer som sagt. Och de syns ju när celler delar sig. Så vi måste ha en celldelning. Och då kan man ta vitlökar, vitlöksklyftor. Och lägga dem i ett vattenbad. Eller att de flyter på så här på någonting. Och då skjuter de ut rötter. De här har vuxit här nästan en vecka. Det räcker med 2 dagar så börjar de skjuta rötter. Och sen går det längre tid så kommer ju de här gröna bladen fram. Men ni ser där, det är fullt med små rötter. Och man bör göra några vitlökar för att inte alla som lyckas. Men så ser det ut. Och det är de vi ska använda på labben, rotspetsarna. Så låt oss gå in och göra det. Okej, då ska vi fortsätta med att göra ett preparat. Och det är en del av syftet med den här labben, att kunna göra ett bra preparat. Och i alla fall kunna se cellerna. Och i bästa fall se kromosomer vid celldelning. Och för det här behöver vi lite material. Vi behöver en bricka som man kan ha grejerna på. Vi behöver den här vitlöken då med rötter. Och det räcker egentligen med en rot, men har man flera så är det en bonus. Vi behöver en skalpell. Och det är en risk med den här labben då, att det är en väldigt vass kniv som man kan skära små tunna snitt av. Det är bra att ha en pincett, för det är pilligt. Vi behöver lite saltsyra. Det är en annan risk, för det är frätande. Man behöver bara en droppe av det. Och sen behöver vi den här acetorosinlösningen, som man också kan köpa sur om man vill. Den färgar kromosomerna. De är svåra att se annars. Så rötterna ska ligga i det. Och vi behöver då objektglas. De här stora glasen. Där vi ska lägga vår rot på. Och sen behöver vi små täckglas att täcka över. Bra att ha pappershanddukar sen. För att vi ska squasha vårt preparat och suga upp överskådlig vätska. Så jag kommer ställa ner kameran här nu. Och göra ett preparat på en vitlöksrot, så får vi se hur det går. Okej, då sätter vi igång med att skära bort toppen på en rot. Och då kan man lägga den på objektglaset direkt och skära bort en liten, liten bit. Den här innehåller ju några tusen celler och längst ut så växer det och där delar sig cellerna. Efter det så ska jag droppa på en droppe saltsyra. Sådär. Och en droppe av acetorosin. Sen är det bra om det här får verka en stund så att färgen verkligen tränger in i rotspetsen. Man kan försöka hacka eller finfördela rotspetsen ännu mer, så att det är verkligen små, små bitar, det är knappt synligt för ögat, som ligger i den här färglösningen. Det saltsyran gör är att den mjukar upp cellväggarna så att det blir lättare dels att squasha själva preparatet som vi ska göra strax, och lättare för färgen att komma in. Som sagt, vi låter det här ligga en stund och så ställer vi i ordning mikroskopen under tiden. Så 5 minuter till och så fortsätter vi med squashning. Okej, det är dags att fortsätta. Där ser ni rotspetsen i acetorosin och saltsyralösning. Och nu ska vi få bort överflödig färg och göra preparatet tunnare. För det viktigaste när man använder ett ljusmikroskop är att få så tunt preparat som möjligt, för att då kommer ljuset lättare igenom och det blir lättare att se. Svårigheten, det många gör fel på den här labben, är att det är alldeles för tjockt. Man har flera lager med celler och ser man bara en röd massa, och det är svårt att urskilja enstaka celler och ännu svårare att se kromosomerna. Så ett sätt att få bort överflöd av vätska och pressa till de här
rotspetsen så att den blir en celllager tunn. Alltså tunnare så här, det ska bara bli som ett papper om man tänker. Är att squasha den. Och då lägger jag på ett täckglas. I de här små glasen. Som håller preparatet på plats. Helst ska man lägga på dem så att det inte blir några luftbubblor under. För det är också något som man lätt ser i mikroskopet. Så nu ligger det på där. Och så ska jag lägga på en pappershandduk och trycka till. Och det här kallas för att squasha den. När jag gör det så plattas det ut. Och det är ju då fördelen att ha legat i saltsyra roten. Att den är liksom lite mjukare, lättare att trycka ut. Och cellerna smetas ut. Och överskottet av färg sugs upp av pappershandduken. Tänk nu på att vi använder syra här. Så att man inte ska få det på händerna. Ska trycka ganska hårt så att allting verkligen trycks ut, all färg, och kvar, se om vi ser det mot ljus, så blir det liksom en liten färgad ring där, och det är ju några miljoner celler där som vi ska titta på i mikroskop, så då tar vi och gör det. Okej, här är mikroskopet, ett vanligt ljusmikroskop, en sån modell som man brukar ha i grundskolan. Du har ett okular här och det förstorar 10 gånger. Det är lätt att glömma det. Att den förstoringen ska man också räkna med. Sen har du revolven här. Där det sitter olika objektiv med olika förstoring. Och min rekommendation är att man alltid börjar med den minsta förstoringen. På den här står det 4 gånger. Och då ska man tänka 4 gånger 10. Så det är 40 gångers förstoring som är minst. Näst minst är den här. 10 gångers förstoring här. Då blir det med okularet 10 gånger 10, alltså 100 gångers förstoring. Och den största förstoringen är den blåa här. Där det står 40 gånger 10, så 400 gångers förstoring. Och här släpper du på ljuset då. Du måste slå på mikroskopet. På baksidan finns det oftast en knapp. Och sen är det bra att ta så mycket ljus som möjligt. Du kan reglera det här. Jag föredrar den här modellen av mikroskop. Där du kan reglera med en ratt. Andra på sitt under objektbordet. Så du reglera med. Nu ska jag då lägga mitt preparat här och man kan klämma fast det med objektklämmer och man ska börja med minsta förstoring, alltså 40 gångers förstoring, den röda. Så då ska vi titta, jag ska försöka filma och titta in i mikroskopet och se vad vi ser. Okej, så här ser det alltså ut i 40 gångers förstoring och det är flera celler som vi ser. Den är inte så starkt färgad som jag hade hoppats på. Vi ska zooma in så att vi ser cellvägg och cellkärna med kromosomer. Måste bara hitta en del i preparatet där det går. Okej, nu har jag 100 gångers förstoring. Om ni tittar noga så ser ni flera celler som sitter ihop i vävnad och ni ser små röda fläckar här i den här bilden. Det är cellkärnor och det är kromosomer som är färgade. Dock verkar det inte som att jag ser flera steg. Det är olika steg i celldelningen. Jag ser mer bara en klump med kromosomer. Vi ska gå på största förstoringen 400 gånger och se om vi får en bättre bild, mer detaljerad bild på celler och cellkärnorna och kromosomerna. Nu har jag maxförstoring 400 gånger och ni ser, där är det en cell tunt, ett lager med celler. Och ni ser tydligt röda ringar i mitten, det är kromosomer. Jag hade ju önskat att de hade färgats lite mer. Så jag tror att jag spädde ut lite för mycket med saltsyran. Men man ser tydligt den röda färgen. Och det ser mer ut som små nystan av tråd, kromatintråd. Och det är ju vad en kromosom är. En enskild tråd är ju för svår att se. Men när det klumpas ihop så här. Som en kromosom så ser man det. Så här är det några celler som håller på att dela sig. I min vitlöksrot.
Dock kan jag inte ännu se några olika faser i celldelningen. I det här preparatet, här ser vi en del av roten där celldelningen verkligen är igång. Och jag kunde se hur kromosomerna i en av cellerna högre upp hade verkligen delat på sig. Dragits isär till varsin sida. Överst i bilden, jag vet inte om det syns på videon här, jag handhåller ju en mobil. Filmar så gott jag kan, men här pågår det celldelning. När man har ett preparat så kan det vara värt att åka runt lite preparatet. Flytta objektglaset och titta runt lite. Här ser vi flera cellkärnor. Och de här röda duttarna är kromosomer, färgade cellkärnor. Vi ser också en luftbubbla där och en kant av vätskan. Så det är inte jättesnyggt preparat här, men man ser ju ändå röda fläckar. Och det är det ni ska leta efter. Det är det som är kromosomerna. Och det ska vara tunt. Det ska inte vara flera lagerceller, utan helst ett lagerceller bara. Den här biten är riktigt fin. Här ser vi ett lagerceller. Sitter ihop i en vävnad. Det kanske är 100 celler här. Och överallt pågår det celldelning. Så ni ser rikligt med de här kromosomerna. Och ibland kan ni faktiskt se hur de dras isär. Jag gör så gott jag kan här med handhållen mobil. Men ja, celldelning och kromosomer. Det var målet. Hoppas mycket bättre än så här tror jag inte vi får. Det kan vara värt att göra flera preparat och titta i tills man får den här perfekta bilden.